Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på fler reklamer. Mm-hmm. Och vi är ju inte där vi brukar vara. Nej. Det är någonting som känns väldigt fel här. Men precis, det är för bra ljussättning. Han är ju närmare kameran nu. Liksom. Ja, precis. Det är inte okej. Nej. Vi är hemma hos mig nu för att vi skulle ändå filma en grej här, så vi tänkte att vi kunde filma det här. Ja. Och vi ska kolla på fler Teknik 2000-grejer. Japp. Jag tror att de här, de vi kollar på nu, de har kommit ut senare än de vi kollar på i nästa del. För det här filmas lite hastigt. Precis, vi behövde täcka... För att YouTube fuckar upp en annan video vi skulle släppa egentligen, va? Yeah. Så nu kommer detta istället. Hoppas Precis. Det blir kul. Är ni taggade på en halvtimme guld nu, va? Eller blir det en halvtimme för er, men för oss är det en halvtimme. Jo, ja. Yeah. Jag är taggad i alla fall. Ja. De här brukar alltid vara jävligt nice att kolla på. Så att, Precis. Jag hoppas nice. På det nu. Frågan är vilken som är den första här som vi inte har sett än. Jag vet inte. Ska vi börja uppifrån istället? Ja, men vi kan göra det. För ingen skull. Så det blir lättare. Det är mycket spännande här. Reklam för mjölk bara. Reklam för blåpigan 1968. Ja, vi kan du köpa en piga. Som städar hemma hos dig. Ja. Sunkist. Sunkit Gunilla marmelad. Vad det var. Redan riktig 70-tals fil alltså, på detta. Färgerna är rätt. Kanske ni får tillräckligt med vitaminer, men ni får ge alldeles för mycket kalorier. Och det är inte nyttigt. Duga av. Jag ser bara hur jättefet hon är. Alltså jag menar... Har du sett en mer ohälsosam person någonsin? Ja, de hittar verkligen, de har kastat rätt där. Ja, eller hur? Hon behöver ju verkligen hjälp. eller? Det är ju dock en sån genomgående grej med många sådana reklam att bara typ så här, att de tar den mest fitta personen någonsin och bara, du måste träna. Bara, eller? Ja, så där ska det se ut. Det är bra mat. Särskilt... Vad är det ens? Så, någon bränd fisk. Ja, som vi häller lite gräs på. Ja, typ. Det är bra mat. Det är någon sån här dill och citron typ kanske. Koka inte ur maten. Särskilt inte grönsakerna. Vilka tips? Överkoka inte maten så blir den godare. Jag brukar göra det med vilja annars. Liksom, ja. Man måste ju kunna lösa det i praktiken också. Ta min familj till exempel. När jag kokar de här fotorna blir alltid godast när de när jag kokar min familj. Är det ja. De är döda nu, det är därför det bara finns bilder på dem. Så ger jag dem en polyvitafärtablett varje dag till middagsmålet. Då känns det tryggt. Ja, det är bara så här vitaminpiller. Fast det ser ut som något livsfarligt istället. Cyanidpiller. Ja, men typ. Det är ju verkligen bantningskur. Cyanidpiller. Ja, ja. Då jävlar går man ner i vikt. Vad hemskt god och säkert näringsriktig. Var pillret hemskt gott eller vad sa du? Precis. Men hör nu min bästa herre. Det är ju helt sick va. Här tror man att han ska komma och läxa upp henne. Alltså spikon ska komma och läxa upp henne. Just men det. Egentligen är det tvärtom. Det är... Fan vad kreativt. Alltså det 68 var det barnbrytande tror jag. Alltså. Nej. Man ska inte ifrågasätta spikon. Det ska inte, det händer liksom inte. Ingen ska komma och säga att jag inte tar hand om min familj inte. Rest in peace. Var de? Precis. De är döda allihopa nu. Men alltså, ja. Det är för att de inte käkar vitaminer. Det är därför. Som alla tre dog. Precis. Jag märkte inga regler hur man skulle äta på den tiden. Oh, alla åt det som var billigt och gott. Det viktiga var att man blev mätt, inte att man åt dyr nyttig mat. Den med hela limerick kan man skriva. Ja. Vad fan? Om man inte kan lita på nyttig mat kan man lita på nyttiga piller. Är det normalt att äta vitaminpiller till middagen? Är det nyttigt att äta vitaminpiller, Felix? Jag vet inte om det är nyttigt att äta vitaminpiller. Nej. Men vitaminpiller kan vara bra. Kan vara bra. All duk är det ett reklam för dem. Sissi! Nej! Rasa fort! Det där är ju frätande. Det kommer att fräta ner till grannen. Precis, det ser ut som att det var någon så här djurhud eller någonting jag skulle ta fram. Ja. Bara hämta den dödade grävlingen så ska jag torka upp. Kolla förråd med våra tidigare hus. Finns det något skräpigare och mer ohygieniskt än gamla trasor?
Varför inte istället för trasor? Mm. Köp en ny trasa. Ja, ja men bra ja. Tips, tack. Varför ha en som du kan använda många gånger när du kan ha en som du bara kan använda en gång och kasta sen? Ja. Tål att kramas ur. Okej, så det är inte riktigt. Som är lite förstått. Det är två gångs, ja, inte riktigt en gångs. Ja. Det ska alltid vara sådana odefinierade spår på golvet. Ja. Så här, är det en hund? Är det en älg? Jag vet inte riktigt. Ingen aning. Funkar det vilket som? Klockan att det lades ut på Earth Day. Ja, eller hur? Jag hade också en sån apdocka. Var de inne på 60? Vadå för apdocka? Ja, yeah, det är fan skräckmaterial. En helt gul apa, what? De har aldrig sett en apa i sitt liv, de som har gjort det. Nej, verkligen. Ursäkta att jag stör, men det finns en risk att den här videon och andra vi lägger upp på YouTube blir blockade. Eftersom vi ofta visar klipp från filmer och videor som ägs av andra personer så kan de, om de vill, gå in och stänga ner videorna. Och även om det vi gör borde falla under citaträtten, alltså Sveriges ungefärliga motsvarighet till fair use, så finns det inte mycket vi kan göra om en video blockas. Men det finns ändå ett sätt som du kan se videorna genom att använda NordVPN. NordVPN är en VPN-tjänst som bland annat krypterar din aktivitet på nätet. Det gör att du kan välja vilket land det ska se ut som att du befinner dig. Så om en video är blockad i Sverige kan du ändå se den om du uppger ett annat land. Dessutom kan du se Netflix-serier och liknande som annars inte är tillgängliga i Sverige. Det är nog inte många av våra tittare som det här gäller, men bor du i en diktatur, som till exempel Ryssland, bara ett random exempel, så kan du komma åt videor som har blivit blockade i ditt land med hjälp av en VPN-tjänst. Om du går in på nordvpn.com/montefianton och använder kupongkoden Montefianton så får du dessutom en rejäl rabatt plus en månad gratis om du skaffar en 2-års prenumeration. Är du inte nöjd med tjänsten kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Och nu, tillbaka till videon. Tvättmedel. Tvätta rätt. Tvätta lätt. Ja, oh, ett helt normalt tvättrum som det brukar se ut hemma hos folk. Så kala väggar liksom. Ja, gigantiskt rum där det bara står en tvättmaskin mitt i. Och så här studiolampa också hemma. Liksom. Ja, och så här vad är det, tumma stålväggar som inte... Va? Ja. Violovil, ännu ett nytt tvättmedel va? Nej, det är ett speciellt medel som bara används vid blötläggning och förtvätt. Så man måste ändå köpa tvättmedel ovanpå det liksom? Ja. Men du kan ju köpa det här med, Felix. Precis. Oh, ett extra steg, tack så mycket. Ja. Enzymer, vad är det? Är inte det sånt som finns i typ så här saliv? Jo, det är lite allt möjligt. Bland annat saliv. Det var någon som spottat i. Ja, det är helt vanligt tvättmedel, men någon står och spottar rätt ner i det. Precis. Det hade varit mycket billigare att bara spara mycket spott. Ja. Och sen så... Lifehack, Felix. Ja, precis. Riktigt lifehack. Shit, alltså. Jag gillar sträcket rätt över henne. Ja, den har verkligen fått till. Split screenen där. Har nu hämtat sina väninnor här va? Andra tre är sura tanter. De trodde inte på att det här kunde funka. Oh, ja, titta, du hade rätt. Vad rent det blev. De står verkligen så här, de har sagt till dem. Ser så sura ut som ni kan. Alltså. Ja. Och sen så fort de ser resultatet. Ja. Man kollar på till vänster här, hennes inlevelse här. Och sen uttorkade igen. Eller hon bakom bara står och... Samma leende hela tiden liksom. Jag tror hon är till höger också, typ så här. Varenda en är bara... Jag tittar, du hade rätt. Helt borta. Nu föddes 4 nya biolevilfantaster. Hej. Hej, hej. Nej, det gjorde vi inte. Tala inte för oss. Korall. Och där kommer direkt från det stora barriärrivet som vi håller på att riva ner nu. Ja, det är därför det har varit så här utrotningshotat och sånt. Ja, det gick ju rätt in i tvättmedlet. Alltså. Och sen släpper det ut i havet så frätar det sönder mer av korallrivet. Så kan vi göra mer sådana här så korall. Vet du det? Kretslopp av det liksom. Kretslopp. Nedåtgående spiral brukar de kalla det. Men det säger inte vi i vår marknadsföring. När det finns korall borde det vara syntetiska material i de flesta plagg. Ja, eller borde det. Och jag ser fram emot att alla ska gå klädda i plast. Bara. Regnrock varje dag alltså. Det är fan framtiden alltså. Ja, som en paus här lite grann. Det ser ut som att det är Pippi Långstrump. Ja, du menar håret så typ? Flätor liksom. Om man kollar så. Ja, du menar så. Ja, det är nog meningen tror jag. Ja, men det är intressant att det var så trendigt med att det skulle vara nylon och så här syntetmaterial i allt. Ja. Yeah. Och nu för tiden är det bara en annan. Nu är det inget sånt. Alltså inget sånt skit liksom. Nej. Ja, men det var väl att det var lite nytt och lite häftigt liksom. Ja, det är lättare att tvätta tror jag. Det håller bättre. Och då hade man också sämre sätt att tvätta på uppenbarligen. Precis. Så att då var det kanske... Man behöver inte det längre kan. Tvätttemperatur. Om du bara spränger om en bil eller vad? Ja, jag vet inte riktigt vad det hade för syfte. Och sen provade att använda det här som bränsle i bilen. Det funkar inte. Va? Det är bra för att tvätta i alla fall. Ja, och nu ska hon sova i tvättstugan eller vad? Det är samma rum nu liksom. Ja, de har bara satt in sängar istället. Ja. 340. Det där är min familj. Ja, undransvärd observationsförmåga. Ja.
Hej, det är ju min familj. Åh, där är de ju. Ekströms. Ekströms. En gammal bekant. Fryntlig och gemytlig som alltid vakar han över raden av Ekströms. Alltså, jag har alltid tänkt att han ser så gemytlig ut. Han, ja, och fryntlig, måste jag säga. Fryntlig. Jag vet inte om jag har hört det ordet för, alltså. Fryntlig. Fryntlig? Nej. Nej, jag är inte säker på. Det är typ... Fryntlig, vad fan betyder det? Vänlig, gladlynt. Ja. Alltså man fattar ju vad det betyder liksom. Men, från kontexten så man... Ja. Men jag tror att de har förminskat den här gubben på förpackningarna till Ekströms nu. Ja. Han är inte riktigt lika så här focal point. Nej, han är inte lika stor heller, tror jag. Alltså lika tjock. Nej, de har... Han har fått banta. Han har fått ta de här vitaminpillerna. Precis. Äppelkaka med vaniljsås. Ingen gräddning. Snabblagas i den folieklädda kartongen. Ingen gräddning, va? Nej, den behöver inte gräddas, du. Det är bara... Men är det pulver? Det är pulver. Som man inte bakar. Vi får se det kanske. Okay. En tesked nyponpulver till varje deciliter mjölk. Och vi ska... Det är nyponsoppa. Ja, fast i pulverform. Vad händer med äppelkakan? Den är ju intressant. Hur fan ska det gå till? Nyponmjölk är deras favoritdryck. Ah. Den är både närande och rik på C-vitamin. På tal om så här äcklig mjölk. Det fanns ju sån mjölk och juice blandat. Ja, typ heter den mjus eller något sånt? Ja, för mig. Som... Aldrig provat det, men det låter ju vedervärdigt, kan man ju säga. Ja, yeah, yeah. Jag tror det fanns i typ så här ett år eller någonting som bara... Nej. Och det är väldigt svårt att hitta så här bevis på det nu, men jag har lyckats hitta att det faktiskt hände. För det är inte bara var det någon så här feberdröm jag hade, ja. Men nej, de gjorde det på det riktigt. Låter ju som det, men alltså, yeah. Tidigare har det hänt på redet. Yeah. I en kastrull smälter vi 50-75 gram smör eller margarin. Blandar i äppelkakspulvret. Så det är en snabb... kaka liksom. Ja. Men vadå inte grädda? Nej. Lägger sen hälften av blandningen i den folieklädda kartongen. Är det mikrovågsugn istället då? Det kan det vara. Tillsätter en halv deciliter vatten i det som är kvar och rör om. Mm-hmm. Bred blandningen över bottenskiktet i kartongen och så får äppelkakan stå stelna ungefär 5 minuter. Ska bara stelna? What? Det där var det liksom. Det kan ju fan inte vara gott. Alltså. Nej, det finns någon anledning till att man inte ser sådana längre. Ja. Och är färdig att servera. Wow, vad sugen man blev. Det ser ut som en fucking plywoodskiva typ. Ja. Det är verkligen... Va? Äppelkakan skälps upp och är färdig att servera. Åh, vad gott. Pressat trä. Mm. Och du kan använda det för att bygga väggar också. Ja, alltså det ser verkligen ut som träspån som har tryckt ihop. En spånskiva. Ja, ja, ja. Ekströms äppelkaka med marsiansås. En efterrätt som alla... Med marsiansås. Vi dödade några marsianer och gjorde sås på dem. Jag tror att marsiansås finns kvar fortfarande. Marsiansås. Mm. Det är alltså det är så här vaniljsås. Det är namnet både bra. Men så vitt jag vet finns inte själva äppelkakan kvar. Den här varianten. Nej, den har man inte sett. Ska inte äppelkaka ha äppelbitar i sig? Skriver någon längre ner också. Ja, jo. Jag brukar tänka det också. Ja, men det är fel bara så. Det är fel. Ja, men vi har så här syntetiskt äppelsmak i den här istället. Med lite alltså. Nylon. Allting är syntetiskt. Men... Ja. Au. Kommer snart. Och hon skär sig nu när hon borstar hår. Och så bara... Ah, nej! Fan har hänt det här? Jag ska med på bollen. Nej, men Lasse, vad har du gjort? Nej, men Lasse, vad har du gjort? Gillar de här halvhjärtade freeze framesen som jag också från tidigare? Ja. Jag vill gärna se bevis på att det är ett faktiskt så, men... Nej. Nej, tydligen inte. Det är som att de bara fejkat det. Precis, ja, vad fan. De får ju offra sig lite för filmen. Alltså. Ja. Det är så gött att kunna plåster i ansiktet. Liksom. Precis. Verkligen. Det är inte lönt att lägga plåster för... Inte för någon sån fjuttig. Nej, det är typ så här läker jättesnabbt. Ja, det är bara tvätta lite grann och sen så är det lugnt i princip. Och det syns ju mindre än att ha ett plåster i ansiktet. Alltså om man tänker på det hållet liksom. Jo, och var det att hon hade fått en finne som hon la ett plåster på? Var det? Jag tror det. Hon ska ju inte säga på någonting. Dessutom är det ju ett snyggt och diskret förband. Snyggt och diskret. Ja, är det det? Ja, visst, man ser en liten prick där. Där har ni fan sminkat över det också. Ja, alltså, jo, därför att ett bra plåster ska sitta tills man själv tar bort det. Ja, det gör de inte ens idag. Så att det tror fan att de inte gjorde det 65. Håll käften bara, så plåster var bättre för. Ja, Det är precis som folk pratade bättre för, plåster var bättre för, allting var bättre för. Det var alla de här syntetiska limmen och sånt i dem. Som frätte lite på huden, va? Men precis. Alltså det satt ju fan. Det härdade bara. Ja. Det gjorde så att man inte fick lika många sår sen. Nej, precis.
Det blir som ett permanent extra lager av hud liksom. Dessutom finns ju det plåstret överallt. I färghandeln. I färghandeln? I snabbköpet. Nej, hade det bara varit färghandeln så hade det varit lite suspekt bara. Okej, vad är det här? De andra ställena vill inte sälja det. Nej. Därför att plåstret har rundade hörn. Oh, what? Har en ny teknik som rundar hörnen. Vi klippte av dem. Vi uppfann saxen och klippte av hörnen. Och därför att hela plåsterytan är perforerad. Med andra ord så är det typ exakt de vi har idag. Ja, fast det har inte hänt så mycket på den fronten. Ja, de klippte av hörnen, sen var det perfekt. Men vänta, ska du se. Vi har plåster till hands lite varstans. När du skär på vattnet, när du diskar. Charkvaror. Jo. Den kan serveras kokt med olika grönsaker. Till exempel purjolök och riven pepparrot. Åh, vad det så gott ut. Mm. Det har ni verkligen fått ut alla smakerna ur pepparroten genom bara riva på den och bränna den i ugnen. Jo, ja. Fläsk, både magert och fetare. Späck. Fan, är så sugen på späck ibland. Ja. S-garantin innebär att råvarorna är blandade i väl avvägda proportioner. De är lätta att grilla vid öppen eld. Och smakar naturligtvis allra bäst när man är sin egen kock. Så de smakar inte bara när någon annan gör det till ändå? Alltså. Nej, men när man själv bränner dem rätt in i elden, alltså, då jävlar blir det gott. Jo, ja. Och på tal om falukorv, lite reklam för den här nya skivan. Ja, det är en falukorvfest, ser du väl, Basse? Ja. Det är en kompisfest som de har redit in alla. Vad, kamratfest heter kamratfest, det? Kamratfest, var det. Ja, när man bjuder in alla sina vänner och står och skuttar i vardagsrummet. Ja. Och så kokar man... Kuka mamma, vinerkorv under tiden alltså. Är den potatissalladen? Nej. I don't know. Det där ser ut som att det är kokt potatis. Det är bara rå. Det var det inte. Riktigt knapriga skivor där alltså. Jo ja. Det här blir smörgåsar som till och med Ulla kommer att gilla. Vi vet ju alla hur kräsen Ulla är. Ja. Till och med Ulla kommer att gilla det. Ja. Va? Alla som ser den här reklamen på bio bara, ja. Det vet man ju. Ja, eller så bara, det tror jag inte en sekund på. Ulla skulle aldrig käka det. Ulla var den tidens Karen. Det är som så här bara, så ja, man vet ju hur Ulla är. Ja. Vilka smörgåsar. Som man äter med sked, va? Okej, vi kan se kanske två till sen så får det. Ja, ja, blåpigan vill jag fan se. Det bara, nu kan du köpa dig en egen slav. En egen pia. Äntligen. Ja, det är bara en tvättmopp. Nej, det är hon då. Nej, hon man gör in. Kommer hem med moppen. Och vi ser hela svampen är mycket slits där. Ändå lite innovativt, va? Här är inte sån forcerad rikssvenska. Nej. Här är lite finlandssvenska. Precis. Den kommer in i alla vinklar och vrår och repar inte. Kommer den verkligen in i alla vinklar och vrår? Mm. Det enda exemplet ni hade där var liksom en... En helt vanlig, helt fri yta. Precis. Liksom. Alla vinklar och vrår. Om det är exakt den här vinkeln och vrår. Precis. Och den här vassa stålkanten repar inte, det lovar jag. Nej, precis. Aldrig nej. Någonsin. Oj då, häller ut 2 liter mjölk på golvet och säljer en produkt. Oh, 6 månaders garanti. Snacka om att inte tro på grejerna. Nej. Vi ger det 6 månader, sen kan vi fan inte garantera någonting. Symaskinen Husqvarna. Mm-hmm. 2000? Nej, det var 63. Det är namnet, va? Husqvarna 2000. Just det. Maskinen får alltid stå framme. Då är det så mycket lättare för barnen bara sätta igång den och se hur den händer. Precis. Vet ni att man kan fästa tråden med den här maskinen så här enkelt? Nej. Man bara trycker på en knapp och så gör man det hon sa. Skojar du med mig? Omställning till zigzag gör man så här. Wow. Man kan dra på en ratt. Oj, och så händer det. Jag måste ändå spara en del pengar på att sy egna barnkläder, alltså, kan jag tänka mig. Jag tänker, barnkläder är väldigt dyrt, ja. Ja, både dyrt och att det liksom måste vara nytt hela tiden. Ja. Så det är kanske ett tips till kan alla som har barn. Det bara, ja. Börja sy kläderna själv. Ja. Ska du ha någon sån mannekäng inför hela familjen? Typ. Jag vet inte om du öppnar upp här som bara ska flasha mig. Liksom. Inför familjen. På mamma sluta. Igen, fan. Det är inte normalt att hålla på så här, mamma. Nej. Men syd tätare så här kan den användas i Åkes byxor. Han vill ha lite blommönster i byxorna. Det tror jag nog. Ni vet ju alla hur Åke är alltså. Ja, han kommer inte alls bli mobbad för det här i skolan. Och det här bara har de i tvättstugan. Ja. Då blir en gunga där han kan göra så här. Ja, vad heter det? Han höll på med. Vad fan är det var? Skulle man råka sy utanför tyget händer det ingenting. Skulle man råka sy i sitt finger? Ja. Då är det andra rullar alltså. Då får du amputera ditt finger. Ja,
Det har de också inbyggd i själva symaskinen. En sån här kniv man kan ta ut och bara... Nej, den går automatiskt. Så får man fastas bara direkt. Precis. Det är inte lätt att spara det ändå. Den känner av när det sitter ett finger i och bara hugger av den direkt. Precis. Ställ in på ett. Ett, okej. Okay. Sy. Här har vi sy-themesången här, va? Mm. Jag glömde så fort de börjar sy. Ja. Sätta igång den. Jaja. Ställ in på två. Okej. Okay. Vad händer då? Då ser du en på annat sätt ju. What? What? Och sen tre. Sätt nummer tre. Sy. Åh! Är det ju synd man tar en sån? Ja. Ah. Ta med, Jo, ta med det. Bara. Okay. Ställ in på noll. På noll? Och fäst tråden. Det är kontroll Z alltså. Men. Nej, det är tveksam alltså. Mm. Jag tyckte Husqvarna 1000 var bättre. Än ja. Min mormor hade en sån. Brukar sy kläder åt oss barnbarn. Så fick hon stryk i skolan. Ja. Det var tider det, skrev någon i kommentarerna. Det var tider det, och det var ja. Det definitivt. Det var allt som vi hinner idag alltså. Mm. Det kommer i alla fall en till sån här. Jag vet inte redan när, men den är på G i alla fall. Så att vi ses i nästa video. Yes. Hej då. Hej då. Efter allt jävla coronamög är det äntligen dags för vår Felix recenserar-turné. Biljetter till den går att köpa på montefiantobiljetter.se. Vi kommer komma till 15 olika städer och premiärvisa flera nya recensioner där vi tar oss an våra tittares egna filmer. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken och fanträff efter varje visning. Så köp en biljett på montefiantobiljetter.se så ses vi på turnén.